tillbaka till min YouTube-kanal. Idag tänkte jag göra en YouTube-video. Och i denna videon då tänkte jag göra en video såklart. Men i denna videon tänkte jag göra så här design och såna här klänningar. Och så som man går in här så här i ryggen med sådana tygerna så blir det en jättestyrk klänning. Jag råkade förstöra den igen nu som jag skulle visa. För att jag råkade ta sönder själv och docka så jag behövde ta den för att kunna veta. Så tjoho! Förlåt om det är ljud i bakgrunden, det är bara för att det är här jag kan vara bara. Så är det mina föräldrar här ute så tjoho! Så det jag tänkte att vi designar den här. Kanske vi tar det här tyget först. Jag råkade in att ta hål i eller hål i tyget. Så det kändes typ så att jag gjorde det nu. Men det hände inte just nu. Det är så fucking fult. Så nu är jag klar och det är jag tänkte sätta över det här. Så nu sätter vi igång. Vi får se när det är klart. Nu är jag klar med den här så jag ska sätta det här bandet runt magen. Tjoho! Så nu har jag funderat och satt på lite saker med den här. Så jag tänkte sätta på detta bandet. Så nu har jag designat klart klänningen. Tjoho! Det blev väldigt fint tyckte jag. Men jag tänkte om vi testar att ta bort det här bandet. Det där kanske. Nej, vi testar med den här rosa. Så nu är jag klar och den här tyckte jag blev mycket finare för alla. Så den sätter vi där borta. Och så tänkte jag göra en till och så får min familj välja vilken som är bäst. Så yes, det blir bra. Så nu har jag planerat vad jag ska ha. Jag ska ha de här två färgerna. Den här som en tröja och den här som en nere. Och sen tänkte jag typ ha denna. Tråden så. Det blir fint och ni får se sen. På en bättre idé. Typ så här då. Alltså jag tar detta där nere. Och detta där. På midjan fortfarande. Så. Så nu blev den även klar. Den är så fin tycker jag. Tjoho! Och jag fick välja själv vilken jag skulle ha. Så det skulle vara den. Och varför jag gjorde den här videon nu var för att jag fick det idag. Och för att jag bara, kan vi inte bara göra den här videon? Kan inte den där blir lite rolig? Så. Tjoho! Jag kanske kör en sån här video, tänkte jag. Jag gör de här. Och det första klädesplagget. Flaggen jag kommer på när jag gör dem. Ska jag få mig en hel dag. Så tjoho! Ja, jag vet inte om jag vill det. Men kanske vi gör det. Ja. Det kommer den här när jag ska blunda och ta färgerna. Kommer efter en sån här. Den här. Så. Gå in och kolla den då.